Jag tycker det var ett kanoninitiativ. Det finns ingenting bättre än att hjälpa andra. God jul, Elin, önskar pappa. Ja. Jäkligt härligt att träffa Bagge och Andreas när de inte sitter i juryn också. Jag sa åt dem att ha extra räker hela tiden så att det är lite extra god saker och sånt. Bagge tror ju att han är ganska bra på finska, men jag tycker inte att han riktigt får till det. Det känns som vi tillsammans har gjort någonting här som kommer sprida mycket glädje och värme. Och jag tror folk kommer ta till sig den låten. Jag hoppas det. Det som jag tycker är bäst med låten är att det finns liksom en ton av hopp. Sådär. Jag är jätteglad åt att den här låten, att vi gör den tillsammans för UNICEF. Men jag är verkligen skitstolt att vara med. Jag tror det kommer bli en dunderhit. En superapplåd för alla som har hjälpt till. Stort tack. Och låten finns redan ute nu om ni vill ha den. Och ni bara går in på tv4.se eller lite iTunes eller Tele2 så kan ni få tag på låten som kommer att bli en hit. Jag nynnar reda på den. Den heter All I Need Is You. Time I shattered hopes and dreams. The world is broken as it seems. All I need is you. Till the very end, through joy and strife. Without a friend, what good is life? All I need is you. Take my hand and just don't let go. For as long as I've got you, I'll be alright. Somebody's reaching out for you tonight. Like the clouds break up through the ground, from a little water coming down. All I need is you. So I real like a spark again for a better day around the bend. All I need is you. Take my hand and just don't. I call upon humanity. All I need is you. All I need is you. Looking at the situation, there's so much that we can do. So much we can do, yeah. In this tribulation, change your mind, think of what we leave behind. All I need is you. So take my hand and just don't let go. Don't let go. As long as I've got you, I'll be alright. I'll be alright. Take a stand. Take a stand. Let your feelings show. Cause somebody's reaching out for you tonight. Andreas Karlsson, specialskrivna låt till förmån för UNICEF, All I Need Is You. Den finns ute nu. En liten summa pengar kostar den, kan göra en stor sak. Vi ses 22-25, då avgörs det. Nu, allsång bara tillsammans med idolerna. All I Need Is You. Vi kör, kom igen!